Dag 26. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Ska. Ska. Futurum. Futurum. Framtid. Framtid. Imorgon. Imorgon. Nästa. Nästa. Repetition. Verb i infinitiv. Arbeta. Bo. Diska. Gå. Göra. Handla. Heta. Jobba. Laga mat. Läsa. Plugga. Spela. Studera. Städa. Tala. Titta på. Tycka om. Vara. Tvätta kläder. Futurum är lika med ska plus infinitiv. Ska bo. Ska plugga. Ska arbeta. Ska läsa. Jag ska bo i Malmö. Du ska bo i Malmö. Han ska bo i Malmö. Hon ska bo i Malmö. Man ska bo i Malmö. Vi ska bo i Malmö. Ni ska bo i Malmö. De ska bo i Malmö. De ska bo i Malmö. Vad ska du göra imorgon? Jag ska jobba. Vad ska du göra imorgon? Jag ska jobba. Vad ska ni göra nästa år? Vi ska arbeta. Vad ska ni göra nästa år? Vi ska arbeta. Vad ska du göra nästa vecka? Jag ska städa. Vad ska du göra nästa vecka? Jag ska städa. Vad ska du göra nästa torsdag? Jag ska studera. Vad ska du göra nästa torsdag? Jag ska studera. Jag ska arbeta imorgon. Jag ska arbeta imorgon. Ska du laga mat? Ja, jag ska laga mat. Ska du laga mat? Ja, jag ska laga mat. Ska du laga mat imorgon? Nej, jag ska inte laga mat imorgon. Ska du laga mat imorgon? Nej, jag ska inte laga mat imorgon. Jag ska inte arbeta imorgon. Jag ska inte arbeta imorgon. Du ska inte bo i Åre nästa år. Du ska inte bo i Åre nästa år. Han ska inte diska nästa vecka. Han ska inte diska nästa vecka. Hon ska inte spela på torsdag. Hon ska inte spela på torsdag. Man ska inte diska. Man ska inte diska. Vi ska inte handla efter skolan. Vi ska inte handla efter skolan. Ni ska inte laga mat efter jobbet. Ni ska inte laga mat efter jobbet. Vi ska inte jobba på söndag. Vi ska inte jobba på söndag. De ska inte läsa på lördag. De ska inte läsa på lördag. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.